Ja Martin, vad händer idag? Ja, idag ryker den här bögläppen. Vi ska vidare mot Biltema Holder och ha en ID-kort. Ja, från Biltema. Från Biltema, ja. Yes. Så det är det vi ska göra. Vi börjar med att skruva av den gamla läppen. Ja. Ser lite begagnad ut, men det är ganska bra aim här också. Ja, nu ska vi trimma bort de här kanterna som blev. Och sen ska vi bara hålla för klåten. Så där, vi var tvungna att ta bort en lampa för att komma åt och borra hålen för plåten, så det ska vi bara sätta ihop. Bromsa. Ja, släpp. Sådär ja, det var allt för denna video. Vi ses i nästa. Hej då.